Barn och ungdomshälsa Välkomna till Tema Lagar som reglerar skolhälsovården, däribland FNs konvention om barnets rättigheter. Hälsa och säkerhet på skolan Syftet med lektionen om hälsa och säkerhet på skolan är att ge dig kunskaper och färdigheter som är nödvändiga för att kunna leva ett hälsosamt och säkert liv både i skolan och utanför. Syftet är att öka din medvetenhet kring olika aspekter av hälsa och säkerhet. Du lär dig om vikten av att upprätthålla god hälsa genom att ta hand om din fysiska och psykiska hälsa. Du lär dig också om farorna med ohälsosamma vanor och hur man kan förebygga sjukdomar och skador. Hälsa och säkerhet på skolan handlar om att skapa en trygg och säker miljö för elever, personal och besökare. Det fokuserar på att identifiera och minimera risker för olyckor och skador samt främja god hälsa och välbefinnande. En viktig aspekt av hälsa och säkerhet på skolan är att säkerställa att både byggnader och utemiljöer är säkra. Det innebär att se till att det finns tillräckligt med nödutgångar, brandvarnare och brandsläckare samt att utrymningsvägar är tydligt markerade och fria från hinder. Skolor bör också ha säkerhetsåtgärder på plats för att förhindra intrång och förhindra våldshandlingar. För att främja en hälsosam miljö på skolan är det också viktigt att ha en god ventilation och belysning i klassrummen. Skolor bör också ha tillgång till rent vatten och sanitära faciliteter för elevernas välbefinnande. Det är också viktigt att främja en hälsosam kost och fysisk aktivitet genom att erbjuda näringsriktiga måltider och tillräckligt med utrymme för fysisk aktivitet och lek. En annan viktig aspekt av hälsa och säkerhet på skolan är att främja en positiv social och emotionell miljö. Det handlar om att skapa en kultur där eleverna känner sig trygga, respekterade och inkluderade. Skolor bör ha en nolltoleranspolicy för mobbning och trakasserier och erbjuda stöd och resurser för elever som behöver det. Det kan också vara viktigt att ha tydliga riktlinjer och rutiner för att hantera konflikter och främja positiva relationer mellan elever och personal. För att säkerställa att hälsa och säkerhet på skolan upprätthålls är det viktigt att ha tydliga riktlinjer och rutiner på plats. Det kan inkludera regelbundna brandövningar, Utbildning i första hjälpen och säkerhet, samt regelbundna inspektioner av byggnader och utrustning för att säkerställa att de är i gott skick och fungerar som de ska. Skolor bör också ha en tydlig kommunikationsplan för att snabbt kunna informera elever, personal och föräldrar om eventuella säkerhetsfrågor eller nödsituationer. Hälsa och säkerhet på skolan är en viktig fråga som inte bara handlar om att skydda elevernas fysiska välbefinnande, utan också deras psykiska och sociala hälsa. Genom att skapa en trygg och säker miljö på skolan kan eleverna trivas, lära sig och utvecklas på bästa möjliga sätt. Det är därför viktigt att skolor och utbildningsinstitutioner tar hänsyn till dessa aspekter och ser till att de prioriteras och implementeras på ett effektivt sätt. Frågor för reflektion Det finns flera viktiga frågor att ställa om hälsa och säkerhet på skolan för att säkerställa en trygg och hälsosam miljö för elever och personal. Här är några exempel på sådana frågor. Vilka åtgärder vidtas för att säkerställa en säker skolmiljö? Det kan inkludera brandövningar, säkerhetskontroller och övervakningssystem. Hur är skolan utformad för att främja fysisk hälsa? Finns det tillräckligt med utrymme för fysisk aktivitet och lek? Finns det rastplatser och grönområden för eleverna att använda? Hur hanteras hygien på skolan? Finns det tillräckligt med handtvättstationer och toalettutrymmen? Hur ofta rengörs skolans faciliteter? Vilken typ av hälsosam mat erbjuds i skolmatsalen? Finns det alternativ för elever med särskilda kostbehov eller allergier? Hur arbetar skolan för att främja goda matvanor bland eleverna? Finns det en skolsköterska eller hälsovårdspersonal på plats? Hur är skolhälsovården organiserad och hur kan elever få tillgång till den vid behov? Hur hanteras säkerheten vid kemikalier och farliga ämnen i skolans laboratorier eller teknikrum? Finns det tydliga riktlinjer för hur dessa material ska användas och förvaras? Finns det en plan för att hantera medicinska nödsituationer eller olyckor på skolan? Finns det utbildad personal och nödvändig utrustning för att hantera sådana situationer? Hur hanteras mobbning och trakasserier på skolan? Finns det en policy och procedurer för att förebygga och hantera sådana situationer? Hur involveras elever och föräldrar i frågor som rör hälsa och säkerhet på skolan? Finns det möjligheter till dialog och samarbete för att förbättra skolans arbete inom dessa områden? Vilka åtgärder vidtas för att främja mental hälsa på skolan? Finns det resurser och stöd för elever som behöver det? Finns det utbildning för personalen om att identifiera och stödja elever med psykiska hälsoproblem? Genom att ställa och besvara dessa frågor kan skolor vidta åtgärder för att förbättra hälsa och säkerhet på skolan. Det är viktigt att skapa en trygg och hälsosam miljö där eleverna kan trivas och nå sin fulla potential. Viktiga ord Hälsa och säkerhet på skolan är av yttersta vikt för att skapa en trygg och gynnsam miljö för elever och personal. Genom att vara medveten om och tillämpa viktiga termer och begrepp inom området kan vi bidra till att främja och upprätthålla god hälsa och säkerhet på skolan. Nedan följer tio viktiga ord och deras betydelser relaterade till hälsa och säkerhet på skolan. Riskbedömning. Detta hänvisar till processen att identifiera och bedöma potentiella faror och risker på skolan. Genom att genomföra en systematisk riskbedömning kan man vidta lämpliga åtgärder för att minimera eller eliminera risker och därigenom skapa en säkrare skolmiljö. Arbetsmiljö Termen syftar på de fysiska, psykiska och sociala förhållandena i skolan som kan påverka hälsan och säkerheten för elever och personal. Att upprätthålla en god arbetsmiljö innebär att se till att alla aspekter av skolmiljön är säkra och hälsosamma. Första hjälpen, detta är den omedelbara hjälpen som ges vid en akut skada eller sjukdom. Det är viktigt att personal på skolan har kunskap om första hjälpen och att det finns utrustning och resurser tillgängliga för att kunna hantera nödsituationer på ett snabbt och effektivt sätt. Brandsäkerhet, detta avser åtgärder och förebyggande åtgärder för att förhindra bränder och hantera dem om de uppstår. Skolor bör ha tydliga brandrutiner, brandvarnare och brandutrustning för att säkerställa att elever och personal kan evakueras på ett säkert sätt. Ergonomi, begreppet handlar om att anpassa arbetsplatser och utrustning för att minimera belastning och skador på kroppen. På skolan kan detta inkludera att ha ergonomiska stolar och bord för elever och personal för att främja god hållning och förhindra muskuloskeletala problem. Hygien, detta gäller goda vanor och metoder för att upprätthålla renlighet och förhindra spridning av sjukdomar. Det kan inkludera att tvätta händerna regelbundet, täcka munnen och näsan med hosta eller nysning, samt att hålla rena ytor och gemensamma områden. Säkerhetsrutiner, detta syftar på de specifika förfaranden och protokoll som behöver följas för att säkerställa säkerheten på skolan. Det kan inkludera rutiner för intrångsskydd, utrymning vid nödsituationer eller hantering av farliga ämnen. Psykosocial hälsa, detta avser det mentala, känslomässiga och sociala välbefinnandet hos elever och personal på skolan. Det är viktigt att ha stödsystem och resurser på plats för att främja en positiv psykosocial miljö och för att förebygga och hantera problem som mobbning eller stress. Säkerhetssamordnare, detta är en person eller grupp på skolan som är ansvarig för att planera och implementera säkerhetsåtgärder. Säkerhetssamordnaren kan samarbeta med personal, elever och föräldrar för att säkerställa att rätt åtgärder vidtas för att främja hälsa och säkerhet på skolan. Trivsel, detta handlar om att skapa en positiv och välkomnande atmosfär på skolan där elever och personal känner sig trygga och bekväma. Att främja trivsel på skolan bidrar till elevernas övergripande hälsa och säkerhet genom att skapa en miljö där de kan trivas och lära sig på bästa sätt. Genom att förstå och tillämpa dessa tio viktiga ord och begrepp kan skolan arbeta aktivt för att främja hälsa och säkerhet för alla som vistas där. Det är viktigt att kontinuerligt utvärdera och uppdatera rutiner och policies för att säkerställa att de är effektiva och möter behoven hos skolgemenskapen. Tack för mig och för er medverkan i gruppen. Vi ses i nästa lektion.